Okay, you know what I'm saying? Okay, let's do this, guys. Vänta, vänta på mig, vänta på mig, vänta på mig. Okay, ja. Usch, ska vi hoppa Oj, vänta. Ja, Här står vi du! bara... Hej då, jag flög iväg. Jag ska bara Oh my god, bomba det här kommer vara hela hans... perfekt, det här kommer vara perfekt. Nej, jag flög iväg mig själv! Du är fan, ni är fan sämst! Alltså jag Emil, vad gjorde gillar... du?